It's a bad, bad world for a broken girl. She tried to leave this place many times, but we shook hands in blood. I made a promise, love, I'll meet you there that day when it's time. Go put your best dress on for one last night. I hear them calling on the other side. Come hold me tight. Okay. Morgon. Det är måndag den 11 november idag. Och det betyder att det är Gustavs födelsedag. Så jag håller på och steker lite pannkakor nu. Jag tänkte försöka göra en liten mysig frukost slash brunch till oss, för han jobbar eftermiddag idag, så han behöver inte åka in på jobbet, till jobbet förrän på eftermiddagen. Så då tänkte jag, då passar det perfekt att jag styr ihop en lite mysig frukost. Vårt besök åkte också i går kväll, så nu är vi ensamma igen efter, jag tror hon var här 10 dagar eller något sånt. Nu måste jag försöka vända på den här pannkakan. Så vi hörs snart. Varsågod! Du har sagt att du vill ha blommor. Ja. Var de inte fina? Så kolla vilken fin bukett. Planerna för denna dag är att typ städa lite och komma i ordning efter våra gäster här. Jag ska försöka tvätta typ sängkläder, handdukar och sånt. Och sen vet jag inte om vi ska göra så mycket mer. Gustav ska in och jobba sen på eftermiddagen. Så ja, det får helt enkelt bli vad det blir här. Och så får jag se hur mycket jag filmar. Put your best dress on for one last night. I hear them calling on the other side. Come hold me tight. Oh, can you see the line? Oh, my pink dressed ballerina. There's high cliffs in Pasadena. If you long for an angulima, did you ever wanna leave? I will never go. But if you feel this world is way blue, I'll consider checking out too. If you ever wanna leave, say I'm getting up, I'm getting up, I'm getting up, I'm getting up. Gotta tell me if you plan to. Gotta tell me if you plan to leave. It's not living, it's not living. Gotta tell me if you plan to leave. It's not living if you're not leaving. Alltså den här dagen har bara sprungit förbi. Jag har suttit och jobbat på ett blogginlägg. Jag lägger upp varje nyår, typ så här årsresumé kring året. Så det har jag hållit på med nu hela dagen. Och klockan är nu 16.41. Så hela dagen har ju gått. Och jag har bara suttit här på samma plats. Nu håller jag på och beställer lite
matvaror. Och vi har ett litet kylskåp i sovrummet med såna här små. Det är bara 200 ml. Så den ska upp till sovrummet. Köpte även mer toapapper. Sen hade de något erbjudande på bubbelvatten. Så jag tänkte jag prova det här. Jag vet att Alva dricker de här och hon säger att de är goda. Så vi provar. Tomater, gurka, avokado. Vad heter det här? Spring onion heter det på engelska, men vad är det på svenska? Lök. Det beställde jag inte. Har de skickat det här istället för bananer? Ja. Köpte även bröd. Och två stycken typ kvarg i vaniljsmak. Gräddfil, jordnötssmör, för jag ska prova ett nytt recept som jag hittade. Det var faktiskt Jocke som tipsade om en på Instagram som hade massa bra recept. Så det ska vi prova nu i veckan och då behövde man jordnötssmör. Och sen tre stycken sån här tre pack med burk cola zero. Tuggummi. En burk med blåbär. För det äter jag typ varje morgon. Sen köpte jag någon så här för pormaskar. Ingen aning om den här är bra. Men ja. Tänkte det kan vara kul att testa. Sen två stycken pack med kycklingbröst. Och sist men inte minst, nudlar. Som jag behöver till den här maträtten. That's it. You were so, and so damn beautiful. You had that long dark hair like in the 70s, and I said, and boy, I dig your style. And I got his number on a tiny little paper, and he said, please call, please be a part of my life. I fell in love, I fell in love last night, and I was dancing the whole way home. I fell in love, I fell in love. Hej på er, nu är det dagen efter. Jag ska sätta mig här och äta lite rester från igår. Jag har precis varit på sjukhuset för att ta blodprov. Jag har lite höga värden på min sköldkörtel. Så jag har ätit lite medicin för det. Eller medicin. Jag har ätit lite tabletter för det nu den senaste månaden. Så jag ska ta ett blodprov nu idag för att se om det hade ändrats någonting.
Så nu tänkte jag kolla på lite YouTube och sen gå och träna. Jag behöver komma igång med min rutin på träningen igen. Den har varit lite sådär. Prova de här jag köpte igår för pormaskar. Jag har haft så jäkla dålig hy hela det här året. Ska se om ni ser det här. Jag får panik på det, men ja. Jag vet ju att det är hormonellt i alla fall eftersom det sitter här. Men det är ändå drygt. Då ska vi se. Ta de här som ska vara här på näsan. Okej, näsan ska vara lite blöt. Du ska blöta näsan lite. Men först ska du tvätta så att det är rent. Nu duschar vi oss. Vad ska jag göra? Du ska ta bort den från plasten, antagligen. Det var det som var klibbiga. Ja. Jag kommer avsluta vloggen här. Men jag tänkte spela in en video med lite nya inköp och så. Snart. Så, ja. Vi ses snart igen. Ha det så bra.